Många undrar över gravstenarna som är ställda i en halvcirkel mitt på Kumla kyrkogård. Men detta är inga gravplatser utan stenar som anses vara värda att bevara. En utställning med gravstenar kallas Lapidarium, och stenarna här har alltså blivit bortplockade från sina tidigare platser men har sparats eftersom man anser att utgör intressanta och kulturhistoriskt värdefulla gravmonument. Lapidarium kommer av latinets ord för sten, lapis, och är alltså en samling av stenmonument i detta fall gravstenar som berättar om vilka människor som funnits på orten. Den ger en inblick i livet på orten förr och människornas olika samhällsskikt. Stenarnas utformning och texter visar även på modets växlingar genom åren.